Här har jag då ett ägg. Ett rått ägg. Som jag ska lägga i det här glaset här. Sen har jag ättiksprit. Eller ättika. Som jag ska hälla upp här i detta glas. Ta lite till. Så ser ni här att den börjar... Ligger alldeles nära. Den börjar lösa upp skalet. Och så ska vi vänta tills det har gått en natt. Så ska vi, vad heter det? Ska vi se om det har... Ska vi försöka studsa ägget också? Jag vet inte om det kommer funka, för jag har inte gjort det. Men jag har sett en video där en person gör det. Så vi får se om det funkar. Så, hejdå! Nu har det här ägget legat i ättika i cirka 10 timmar. Och nu har det löst upp äggskalet. Jag vet inte om man ser så bra. Jag kan typ ta det lite. Skulle jag ha det lite. Så det är. Nu ska jag då försöka studsa den. Oj, den känns väldigt risky. Scary. Inte gjort det här förut. Då, nu vi tänder lampan. Kanske vi kan. Så gör vi. Ska vi leta så man kan hitta gulan typ. Man känner den typ när man skakar lite. Men, ja. Nu ska jag då försöka studsa den. Det var väl typ 5 centimeter. Det var 10 centimeter. 20 centimeter. Eller, det var kanske inte 20 centimeter. Ja, och där gick det då sönder.